Ibland så kommer man till halvlek på saker och nu känns det lite grann som halvlek. Nu har vi varit igång med change i 6 månader och då kan jag stanna upp och det har hänt en massa grejer på vägen. Och då har jag försökt att summera vad det är som har gjort att jag har drivits till att göra den här kanalen. Och jag kommer fram till ett ord som återkommer och det är ordet grubbel. Jag tror att jag har varit sedan jag var liten en grubblande person på gott och ont. Det är svårt att leva i nuet och mer ett steg framför. Vad ska hända? Och då hände det någonting jättekonstigt i somras som var så här. Det är sommar och plötsligt så hinner man med en massa grejer som man inte tyckte att man hade plats för förut. Och bland annat så bestämde jag mig för att måla om ett gammalt skåp som jag hade haft sedan jag var liten. Och det där skåpet hade en låst låda längst upp. Precis innan jag skulle gå igång med den här högtryckstvätten och fylla hela byrån med vatten så tänkte jag den där låsta lådan. Det skulle vara så typiskt om min mamma eller pappa har slängt in någonting i den som jag ska hitta sen. Och mycket riktigt där låg alla gamla bröllopsfoton, där låg min pappas gamla intyg och betyg från Handelshögskolan och en massa grejer. Men där låg också den här lilla anteckningsboken. Mm. En tom kalender med min pappas namn på. Det står att den är från 1971, men det vet jag inte. Han dog ju 83. Mm. Så att om man har skrivit i den här när det var 1971, då har han ju funderat ganska tidigt på en change, för då var jag ju bara 10 år och då hade ju inte Ann börjat gå ner sig riktigt. Nej. Än. I den här, på de här sidorna där det är bara anteckningar som man kan skriva vad som helst på, så har han alltså skrivit punkt efter punkt grejer som man kan göra istället. Alltså dare to change. Mm. Och det står 1 och så liksom gatukök, tobaksaffär. 2 konsult, 3 agenturer från länder som är trivsamma att besöka. 4 lansera amerikanska varumärken och livsstil i Sverige. Det är ganska tidigt 1971 att tänka så här. 5 ring Ingvar Kamprad igen. Sista punkten har alltså nummer 75. Oj. Ja, kreativ person. Ja. Alltså jag fick en sån här sent arv när jag hittade den här kalendern. Jag kände att okej, påhittighet troligtvis är beslutsamhet, sådär, mod att välja någon av de här, sådär. Mm. Första steget klarar han. Det är i det här som jag tycker att vi ska vara uppmärksamma på varandra. När folk inte hittar fram så kan det ju också sluta med att någon blir deprimerad. Och då kan det sluta illa. Så att om ni känner någon som har såna här grubblerier, grubbla tillsammans med dem då, så kan det bli lite bättre, det vill säga tala med varandra och inte sitta ensam med en liten anteckningsbok och försöka hitta fram. För det är helt enkelt för ensamt. Jag har fastnat för en låt som handlar lite grann om grubblerier och det är Joni Mitchells låt From Both Sides Now, och den har jag översatt och i min version heter det Från alla håll. Den är söt och den är hemsk och den är trösterik på samma gång. Men den är väldigt ödmjuk inför livet. Nämligen det att vi kan inte veta allting om livet. Och den har vi mixat och fixat och satt lite bilder till. Så den får ni se i nästa avsnitt. Men tills dess så vill jag bara att alla ska dela sina grubblerier med varandra och har sett på moln från alla håll, från där jag står högt i det blå, men drömmarna är det jag minns, om molnen vet jag just ingenting.